President Juventus, by Nikola Babic, and Ukraine manages to win that war. Thank you.
Yaroslav Gordeev from Ukraine wins the ball from Ukraine to 13-9.
14. Second set, and it's time for Yuki Nurmagomedov to serve. He needs 4 feet. Finland decides for
Back in the score, it's 5-6. Det är väl en av de tävlande i den konstnärliga som slår ordet.
smak roligare stycken. Vad finns bakom detta? Det är dags att spela igen. Och Ukraina har sönder. Minst åtta hela sommaren.
20% av antalet blir det här och det är det här och det är bra. From
side out from Ukraine, and it's Emelian, 21-21. Yaroslav Gordeyev is serving. Score 3-1.
Thank you.
Ukraine survey. Yeah.
Vladislav Gordeya is serving for Ukraine. After the serve, he moves to the net and makes a gorgeous block. It's 50.